Men den där kan vi inte använda. Vad är det för jävla djur? Men jag tror att den är ekorre. Hon biter på den, jag vill inte se. Den ligger bortom. Ja. Nej! Åh, gnagga av benen på en ekorre! Vad äckligt! Det är en halv ekorre! Hämta tidningspapper. Åh fy fan vad vidrigt! Ekorrefiesta! Ska ni Nej. boka eller? Åh fy fan vad äckligt!